Ja, kör. Ah. Jag gillar det, va? Ja, vad skönt. Allt hår. Snorfint. Duktig, jag är så stolt över dig. Ja, inte har jag sparkat det heller. Nej, det blir jättebra. Så. Blir det? Vänta, du ska få lite papper här för att det blöder. Blöder? Ja, det vore konstigt annars om det skulle vara det.